Det är torsdagen den 26 april år 2018. Här och fram ser vi gamla vattenfallshusen som är studentbostäder numera. Klockan är strax 18 och det luktar vår. Ja, det luktar härligt tycker jag. Här tittar man på träden och börjar knoppa snart grönt. Kanske imorgon eller på under helgen om det här vädret håller i sig. Det har varit 14 grader idag. Och kring 12-14 grader. För 8 dagar sedan så var det 24 grader. Det här är alltså gräsmattan där olika cirkusföreställningar brukar äga rum här. Mellan Blackeberg. Där har vi Blackeberg. Här har vi tunnelbanebron mellan Blackeberg och Grimsta. Fåglarna i farten hör man. Sjunger lovsånger till våren. Tror jag det. Är det locksånger? Ja, lov och locksånger. Det ska ju bli parbildning. Så att den som sjunger vackra säsongen och bästa bon vinner. Och det här är vardagstrafiken en torsdagkväll. Folk är på väg hem. Det här vägen, Bergslagsvägen som vi ser här, den vetter mot Hässelby. Så det är folk som kör hemåt. Det är alltså fler bilar norrut än det går in mot stan. Och på morgonen är det tvärtom. Här och framför har vi det här nya spejsade huset. Vad heter det? Vällingehus. Ja, de hade ett lustigt namn i alla fall. Ett kul namn. Och det här bygg- och stenmassorna framför här. De här fina husen beror på att det är någon strid om det ska få byggas hus där eller inte. Så de som bor de här bostäderna bakom har ju överklagat hela processen. Så då står byggnationen still. Vi får se vem som vinner, men ja, såklart att vill någon bo så här nära motorvägen så får de väl göra det då, om de är så dumma. Man kan säga att de senaste 10 åren här i Vällingby, Grimsta, Blackeberg, alltså det har blivit skett en omfattande byggnation kanske. Jag kan tippa mellan 10 och 20 000 bostäder. Hela vattenfallshuset exempelvis. Det är, nu när man kliver av i Grimsta tunnelbanestation som man ser här och framför. Så tidigare för några år sedan så var det inte så många som klev av. Nu är det mer folk som kliver av och kliver på där än i Vällingby. Oj. Ambulans. Tråkigt för den som har råkat ut för någonting. Det här är inspelat på Nokia 5 smartphone. Bättre bild- och ljudkvalitet på den än på en annan telefon. Vad jag hörde? Oj. Men. Vad är det för fåglar? Jag känner igen lättarna, men ja, vi har ju Grimsta träsk här borta. Eller Rocksta träsk precis bakom. Så väldigt vackert där runt sjön. Man kan ta en promenad. Nu är jag på väg. Hälsa på min mor. Felix, brorson och Felix, fyller 17 år idag. Hipp hipp hurra för Felix. Så. Klart. Slut för idag. Inspelat den 26 april år 2018. Klockan är 18. Ängen mellan Blackeberg, Rocksta, Grimsta. Klart slut.